I sommar finns Folktandvården som vanligt på plats under Partille och Gotia Cup i Göteborg. Detta tandvårdspersonal hand om ungdomar som behöver akut tandvård och behandlingarna sker på plats i Folktandvårdens nya mobila klinik. Folktandvården erbjuder även hela lag att komma och göra en munhälsobedömning. Ett lag som nappade på det var Graceland Girls från Kenya. How was it to meet the dentist? Hi, it was very good. Never had so much fun in a dentist's office ever before. So I loved it. It was so marvelous. Never thought she could go through that deep cavity. And I thank her so much. She's very good. She's done good service. I prefer her to any other dentist. If I was asked, I would come back here every time and just get my teeth done here with her. Personalen som jobbar under Partille och Gotia Cup arbetar vanligtvis på Folktandvårdens kliniker i Partille och Angered. En av dem är tandsköterskan Ann Niklasson. Vad är den vanligaste typen av skador folk kommer med? Det är för det mesta är det att de har fått en liten smäll. Att de har frakturat, alltså tappat en bit av sina fyllningar. Eller att de har akut tandvärk helt enkelt. Så det är lite utav varje, mix utav varje kan man säga. Och tandregleringar som vill ha lite vax i tandställning som de har tappat bort. Och idag hade ni ett lag från Kenya här. Hur var det att ha dem på besök? Jo, det var jättetrevligt. Det är lite svårt att förstå, men kroppsspråk och så brukar det funka väldigt bra. Och de är nöjda när de får behandling och vi är nöjda när vi kan hjälpa till.